välkomna till en ny YouTube-video. Idag är det bara jag som sitter här. Vincent är iväg och jobbar. Men det hindrar inte mig från att göra en YouTube-video. Jag tänkte göra en bebissaker-haul. Och bebissaker, då är det både saker till bebisen. Jag tänkte visa upp våra nya barnvagn. Och lite bebiskläder som jag köpt på sista tiden. Jag var igår och hämtade ut det här paketet från Jolly Room. Här får ni se hur stort det är. Inget samarbete, så jag tänker att vi kör igång. Vi börjar med bebissakerna och sen så kan vi gå över till lite bebiskläder. Och sen så i slutet kan jag visa hur spjälsängen blev och hur barnvagnen ser ut. Jag tänker det är bäst att vi delar upp sakerna så att det inte blir så himla huller om buller. Utan vi kör bebissakerna, bebiskläderna och sen så visar jag spjälsängen och barnvagnen. Men då kör vi igång med bebissakerna. Jag kan börja med att visa den här amningskudden som jag har köpt från märket Petit Cherie. Jag kan inte franska. Men den är jätteskön. Alltså verkligen så skön. Och den här tänker jag att den kan jag sova med redan nu. Alltså innan bebisen har kommit. Men en amningskudde är ju till för att ha runt kroppen. Så att när man ska amma bebisen så slipper man sitta och hålla upp bebisen. Utan då kan bebisen ligga här på och stödjas av kudden. Vilket är jättebra. Nästa grej är faktiskt från samma märke. En Petit Cherie och är en skötväska som ser ut ja men så här. Inuti så har den några olika fack och en sån här inner... Vad är det här? Jag har ingen aning om vad det här är, men jag antar att den är till för någonting. Annars hade den väl inte legat här i. I alla fall, den är jättesnygg, praktisk. Sitter jättebra på vagnen. Jag kan hänga upp den på barnvagnen så kan ni få se hur den ser ut på sen. Men det tar vi senare. Och sen har vi den här gigantiska åkpåsen. Den var också från det där märket, Petit Cherie. Den är ljusgrå, fodrad. Det här är fejkpäls. Ja, vad ska jag säga? Den var jättestor. Den här kan typ jag använda. Men den här ska man alltså ha i barnvagnen när det är lite kallare så att barnet håller sig varm. Och det är ju perfekt för våran bebis blir ju en septemberbebis. Och sen har vi köpt någonting som jag tror är svårt att visa. Jag har inte ens tagit ut den. Men det är en bärsjal som vi ska använda till bebisen såklart. Vi väljer att köra på bärsjal de första månaderna när bebisen är född för att sen troligtvis gå över till en bärsele. Men här är i alla fall en bild. Nu vet inte jag om man ser så bra. Det är svårt för mig att visa hur den sitter på, för jag har inte ens lärt mig än hur man får på sig den. Men jag tänker att jag kan öppna den. Det var skönt material i alla fall. Helt svart. Väldigt mycket tyg, men det ska det ju vara. Ja, så jag kan tyvärr inte visa den bättre än så här, för jag vet inte hur man använder den än. Men en bärsjal i alla fall. Från märket Babylonia. Babylonia, jag vet inte hur man uttalar. Sen har vi någonting jättepraktiskt och det är sån här babymonitor som kommer vara jättebra när man vill gå ut ur rummet där bebisen sover men ändå hålla koll på bebisen. Jag har faktiskt inte öppnat den här heller så jag tänker att vi kan kika. Ja, men det här verkar ju vara den här som man har inne hos bebisen så att man hör, tror jag. Och sen var det bara laddare och massa papper. Men det kommer vara superbra sen när man vill låta bebisen få sova själv men man vill ändå hålla koll på honom. Sen har jag en grej här som inte är så himla lätt att visa, men jag tror att ni förstår vad det är för något. Det är nämligen en sänghimmel som vi har köpt från märket Alice och Fox. Som är i vanlig vit färg bara. Och som kommer hänga i barnrummet över spjälsängen. Nu i helgen så ska vi ju faktiskt göra klart barnrummet och inreda den. Så vi tänker att vi ska vlogga det. Så att det blir en del två av inreda barnrummet. Så ni får hålla ut och så får ni se hur den här ser ut i barnrummet sen. Kan bara säga det redan nu att bebisen kommer sova i vårat rum. Spjälsängen kommer stå i vårat rum. Men innan bebisen är kommen. Säger man så? Innan bebisen har kommit så kommer spjälsängen stå i bebisrummet och då kommer sänghimmeln vara över. Och sen när vi flyttar in spjälsängen till vårt rum, då kommer det stå en fåtölj under sänghimmeln. Så det är planen, så att ni förstår lite att spjälsängen kommer stå i barnrummet innan bebisen är född och sen så kommer den flyttas in till vårt rum. Men det var alltså sänghimmeln. Nu går vi vidare. Ja, och nästa grej jag tänkte visa är den här badbaljan. Det här är ju då ett spädbarnsstöd som man har när bebisen är pytteliten. Och så häller man i vatten här såklart.
Och sen när bebisen har blivit lite äldre, då tar man ur den här och så har man en stor badbalja. Jättebra, jättesmidigt. I en snygg grå färg, den här kommer från märket Bimo. Ja, jag vet inte vad mer jag ska säga. Den är stor, den är jättebra, praktisk. Sen har jag en grej som jag tänkte visa, men den ligger nerpackad just nu och det är ett babygym. Och man måste hålla på att sätta ihop den när man tar ut den, vilket jag inte orkar och vi har inte plats för det just nu. Så att jag tänker att jag lägger in en bild någonstans här i skärmen. Kan ni se hur den ser ut? Men det är ett helt vanligt babygym bara. Och sagt, alltså bebisen kommer inte använda babygym när den är precis nyfödd, men vi valde att köpa det nu ändå så att vi har det gjort. Vi vill gärna ha allting köpt så tidigt som möjligt så att vi slipper tänka på det sen när bebisen är född. Det är samma, vi har köpt bebiskläder i de större storlekarna också så att vi slipper åka och köpa massa kläder sen när bebisen är född, då har vi det redan klart. Så det är ganska skönt faktiskt. Men det var allting som vi hade köpt från Jollyroom faktiskt. Vi fick med det mesta, nu har vi typ inte så himla mycket vi måste köpa till bebisen. Vilket är jätteskönt att det mesta är klart. Jag tänkte visa en babymobil som jag köpte på Babyworld härom veckan. Så här ser babymobilen ut. Jag tyckte den var jättefin och jättegullig. Den är blå med lite elefanter, en blå och lite gråa och beige. Och det som är bra med den här är att den har musik och att den snurrar. Nu kommer den låta så här ett tag. Men hur bra att ha en babymobil som både låter och snurrar. Då kan förhoppningsvis bebisen bli lite distraherad och kanske somna lättare. Vi får ju se helt enkelt. Vi vet ju inte hur bebisen kommer vara. Den kanske är jättetrött redan och inte behöver musik när den ska sova. Eller så kommer den vara jättebra för oss. Så där, nu tänker jag att vi går över till bebiskläderna. Jag har visat alla bebissaker som vi har köpt från Jollyroom och ja, babymobilen. Nu kommer Mini och ska störa. Men så vi går över till bebiskläderna, jag springer och hämtar dem och så kommer jag tillbaka. Så där, nu har jag hämtat alla grejer jag tänkte visa upp. Vi har köpt klart alla kläder nu, vi behöver inte köpa någonting mer, vilket är jätteskönt att veta. Men jag tänker att jag visar upp lite av sakerna jag har köpt. Annars kan det bli lite mycket. Så jag tänker att vi kan börja med små sakerna, som den här söta snuttefilten från märket Newbie. Jättegullig, jättefin. Sen har vi matchande vantar tillsammans med en mössa från märket Newbie här också. Jättegulliga i ett supermysigt material. Så ser de ut. Och sen så har jag köpt mer strumpor för att vi hade lite kort om det. Så att nu har jag köpt mer strumpor. Och sen det sista av smågrejerna är såna här. Som är jättebra när bebisen kanske dreglar eller så. Så de har jag köpt från H&M. Strumporna var från Kappa. Men nu kommer vi till lite kläder. Då tänkte jag visa vad jag köpte. De här köpte jag tillsammans. Det var inget set, men jag tyckte de passade så himla bra tillsammans. Då har vi först den här bodyn tillsammans med, ska vi se. Jag lägger det så här så att ni ser bättre. Tillsammans med de här byxorna. Alltså hur gulligt? Hur gulligt? Älskar. Och de var båda från märket Newbie. Så jag märker att jag har en favorit. Jag älskar märket Newbie. Tycker de har supergulliga grejer. Och det finns på Kappahl, har jag för mig. Eller om det var Lindex. Och sen har jag ännu en body från Newbie. Som ser ut så här. Jättegullig. Och den här var så bra för den hade inbyggda vantar. Och det är jättebra. Bebisen måste ju ha vantar för att inte kunna riva sig själv i ansiktet. Så det är därför jag har köpt typ vantar och sådär. Vissa kanske tycker det är onödigt om man inte vet att bebisen river sig i ansiktet. Men det är jättebra. Och sen kommer vi till pyjamaser. Och det har jag köpt jättemycket av. Jag tänker inte visa allting nu, men jag har köpt massa pyjamaser. Just för att nu när det är corona så kommer man inte gå ut så mycket. Och därför är det onödigt att klä bebisen i finkläder och hålla på om det inte är något speciellt tillfälle. Så jag har investerat i, jag har köpt många pyjamaser för jag tänker att bebisen kommer nog trivas i det. Så vi har först den här pyjamasen från H&M med små pingviner på. Jättegullig. Så den är lite lurvig i materialet om ni ser det. Vilket jag tror är, kommer vara jättebra för lilla bebisen när han är född. Och sen från Kappahl så har jag köpt två pyjamaser i storlek
Den var 50 och 56, så det är jättebra. Men lite större och med dragkedja. Vilket också är superbra, så slipper man hålla på med massa knappar och sånt. Så att det var den här i grön färg med prickar på. Och sen så var det i beige färg med, vad är det, luftballonger och panda. Pandor. Supergulliga. Och sen sista klädesplagget jag tänkte visa upp, det är också en pyjamas från Lindex. Och det här är faktiskt min favorit, ni kommer förstå. Så här ser den ut framifrån. Den har två dragkedjor, en där uppe och en där nere. Så att man bara kan dra upp från båda håll. Men det bästa med den här pyjamasen. Alltså kolla rumpan. Hur gullig. Alltså den är så söt. Så det dör. Alltså den är så söt. Jag dör. Kommer mitt barn vara i den här pyjamasen? Det är så sjukt att tänka. Så sjukt. Men sådär, det var alla kläder som jag tänkte visa upp. Och det kommer troligtvis inte bli några fler bebiskläder hauls. För nu har vi som sagt köpt allting som vi behöver köpa till bebisen. Och jag vet att många kommer fråga säkert vilken vecka jag är i. Och när den här videon släpps, då är jag i vecka 23. Och jag är en sån som gärna vill ha saker redo tidigt. Så att jag inte behöver oroa mig sen för att jag kanske har missat någonting. Så det är därför vi köper allting så himla tidigt. Och för att sprida ut köpen lite så att det inte blir att vi i slutet köper alla de här grejerna, inklusive barnvagn och sådär. Och det blir jättemycket pengar. Hellre då dela upp i små köp så att det blir bättre helt enkelt. Och det är så vi valde att göra. Innan jag går över till att visa barnvagnen och spjälsängen så tänkte jag visa en superbra grej som jag köpte från min kompis faktiskt. Den heter Sleepy Troll. Och jättesvårt att förklara, men man sätter den på barnvagnen och så trycker man på on. Håller in. Det här är alltså inte jag som skakar den, utan den skakar så här mycket av sig själv. Vilket är super super bra. Och man kan också sätta på sensor mode så att den sätts igång när den hör barnet skrika. Och den här används då till att få barnet att somna lättare när den ligger i vagnen. För vanligtvis så brukar man behöva gunga den manuellt, men med den här så slipper man göra det. Vilket är superbra. Så dagens teknologi, den ska man inte skämta bort. Hur bra som helst. Mina föräldrar blev jätteförvånade att det finns sånt här. När jag var liten så behövde ju de då gunga manuellt. Men nu kommer ju jag behöva slippa det. Jag kan ju bara sätta igång den här så gungar det. Så den är jag jättenöjd med. Så, här är alltså spjälsängen som Mini ligger och tar över just nu. Och här kan man också se Bibimobilen, hur den ser ut. Så här har vi våran barnvagn och den här skötväskan till då. Den satt ju jättebra där. Vi har ju då köpt en Britax Smile 3. Och här ska alltså den här åkpåsen vara. Men så där, det var allting jag hade att visa i den här videon. Hoppas att ni gillar den och lämna gärna en like och en kommentar. Och glöm inte att följa oss på våra Instagrams. Så får ni ha det så jättebra. Hej!